Oh jävlar. Okej, nu ska jag fylla till Jönköping, alltså på Simon. Let's go. Är det så? Ja, det är storstäder. Ah, jävla kingen. Yeah. Shoutout till storstäder lägenhet. Den här väggen ingår. Nej, det är ju festen här. Man spruter ju kampanj. Va? Vad fan? Student. Firande. Varning. Nej, vi kör lite tjuvjakt. Nej. Jag tycker tjuvjakt är fel, så jag tänker inte säga att det är okej. Okay. Vill du veta någonting? Vadå? Jag ser det där man kollar. Kolla chefen. Smakar varm och kall då, Carlos? Smakar kall och varm. Smakar. Smakar mest varmt eller smakar mest kallt? Smakar mest kallt. Nej, men typ, alltså, det här blir varmt. Och det här, det är kallt. Och det här, det är det bästa av två världar. Det här är alltså Simon. Det är alltså Linus. Här är Fille. Och här är jag. Så, nu sitter vi här. Simons lägenhet. Riktigt mysigt häng här. Simon verkar ju hata oss ganska mycket. Men vi gillar ju hans sällskap i alla fall. Och vi ska gå ut på El Dunderino. Som är påhittad pub, tror jag. För det låter jättebra. Vi ska gå till Gränna eventuellt. Så att ha lite kul själv då. Har du varit där, Linus? Kan du intyga att det existerar? Han har varit där. Han har varit där. Så du kan intyga att det finns liksom? Det finns. Det... Fast det är lite som himlen på jorden, så det är lite overkligt kan man säga. Okej. Okay. Vad säger du, Fille? Tror du att det finns? Ja, det låter ju spännande. Men tror du att det finns? Jag ska säga, det kan vara 50-50 för mig alltså. Låter som en jävla game show host. Nej, jag måste säga att det låter lite 50-50 för mig. Ja, nej, så att jag... Vad är det för svenska bär? Kommentera om ni tror att det finns. Ja, men hur fan känner du nu då? Jag känner så jävla mycket alltså. Mm. Filma då. Filma mig då. Ja, jag filma mig då. Ja. Mm. Men jag tycker det blir jävligt bra i alla fall. Jag tycker det känns jättebra. Ja, tycker det gör jag. Jag tycker det är skitbra. Den solen inte skilja på det. Kan vi inte använda båda filmerna? Jo. Nu ser bra ut, YouTube. Ja, det ser skitbra ut. Perfekt. Vi har varit här i Simons lägenhet ett tag nu och värmt upp inför att gå till McDonald's. Men nu ska vi gå dit. Nej, vi ska inte gå till McDonald's. Måste vara jobbigt att bära upp möbler här. Ja. Det vet inte du något om. Och ska sälja som fastning. Ja, bara ta nu långt. Oh. Det är som en japansk turist. Så, jag vet. Så nu går vi här och det är helt normalt och så. Men man tänker så, ja, det ser helt normalt ut på YouTube i verkligheten. Vad fan är det för jävla tönt? Ja. Och jag vet inte vem som har rätt, men jag tycker att jag har rätt i alla fall. Ja. Du ser ut som en tönt, ja. Ja, och sen, men, så, jag vet inte vad jag hade för åsikt, men vad jag än sa så hade jag rätt. Konstig LGF-fordon, varning. Vi kan ta upp det sen igen. Vi är på, nu går vi in på Duddes sista inne. Woo! Vill du säga igen vad du sa? Ta några visdomsord om alkoholens påverkan på det svenska. Ja, vi har ingenting vettigt att säga. Berätta. Ni hörde det här. Hållensjö är vår tids messiah. Och vad är ordet jag letar efter? Jesus. Nej. Han kan saker. Nära bilden. Sign off från El Dunderino. Vad får du för betyg i drinkar och... Istället El Dunderino eller Dunderino. El Dunderino. Dunderino. Fan vilket namn. Jag har lärt mig mycket om livet genom att dricka deras öl. Det var bra konversationsämnen. Ja, det var meningen med livet. Ja, det var väl mest det. Det är bra stämning här, det är fint det. El Dunderino, Jacob Ege, Simon, signing off. Men El Dunderino är fint det. Okej. Okay. Jag tycker vi har snackat för mycket gott om det här stället. Vi måste börja trasha det här stället nu. Vad fan är det här för jävla skitglas till exempel? Vad fan är det här för jävla golfbrunn? Jävla skit är det. Jag hatar El Dunderino. Så, nu har vi signat vi off här. Alla kan... Okej då. Ja, då har vi haft en fantastisk utekväll och nu ska vi alla sova. Nu är det slut på det här roliga. Simon ser jävligt less ut på oss. Ni håller käften här. Alltså, jag är så jävla trött på er skit. Ja, men det förstår jag.
Hey guys, welcome to my blog. I can't believe you've done this. I can't believe you fucking done this, mate.